Hallå. Johan Dahlman, biskop i Strängnäs stift. Jag har skrivit en bok som heter Följ med och se. Det är mitt herdabrev och det kommer utav Johannes evangeliet där lärjungarna frågar: "Och vem är du då, Jesus?" Och han säger: "Följ med och se." För det är så jag kommer till tro, genom att jag så att säga har fattat en annan medmänniskas hand och den har dragit mig närmare Kristus. Tre grundregler har jag för kristen tro: be, bry dig och fira gudstjänst. Och i min bok så berättar jag om hur jag tror att man kan leva ut det i vardagslivet. High five för det.